Hej och välkomna till Sundhult. Tänkte ta er med här in till vårt gamla grisstall där det pågår lite saker just nu. Jag står här vid kylrummet. Och det är här vi håller på och funderar och göra om. Här har varit ett gammalt grisstall, men det har inte varit aktivt på över 20 år. Men däremot så har det fungerat som lager. Bland annat så renoverades ett gammalt uthus här till bostad. Och mycket av det som fanns där flyttades hit och placerades i de gamla grisboxarna. Har blivit kvar där och det ligger annat som vi har samlat här överallt här då som vi måste sortera. Det blir ett 15-spel. Vi måste sortera upp för att få yta för att kunna bygga nytt. Det jag fixar här det är att sätta upp lite så jag kan sortera upp alla trävaror och bräder, plank och allt vad det är som finns här. Tar den gamla grisinredningen och så bygger jag fack här så att jag kan sortera in dem. Ha en dörr där så att man kan gå ut genom dörren och så kan man sticka in långa. Så sortera upp så att det blir lättare att få fram det man vill ha. Och samtidigt återanvända den gamla grisinredningen som nu är i vägen när man håller på att plocka undan det. Så kan vi sätta ihop och så använda det medan vi sorterar upp för att få en öppen yta i resten av lokalen här sedan. Så jag får skruva ihop lite. Lite rostiga de här grejerna, gamla grejerna, så jag tar lite rostlösning på dem så kanske det blir lättare att få isär dem sen när vi ska, om det behövs. Ett gammalt bakbord.
här är en del där vi har börjat med detta. Och bland annat där kylrummet står då. Och den här ytan som du ser här är tänkt att vi ska kunna använda som tvätt- och packstation för grönsaker. Och då är tanken att man ska kunna komma in där genom en port. In i den här ytan här. Kunna göra grönsakerna rena. Packa dem. Ta dem vidare till kylrummet om det behövs. Eller packa dem på annat sätt här. Förvara dem. Och den ytan som man kommer fram till här sedan. Här ska man kunna komma in med en bil är tanken. Där ungefär där fönstret är. Och sedan kunna packa innan man åker till en recording exempelvis. Här är en massa fönster som har funnits på gården i olika tidsepoker. Som vi vill flytta undan nu. För att just där de är, där skulle vi vilja ha ett förgröningsrum. Där vi drar upp våra plantor istället. För att ha en massa fönster. Och en utgång genom väggen där så att man kan komma ut i en ute för gröningsrum, ett växthus där utanför då. Men det är en hel del gammal inredning att riva och ta undan, tömma det som finns här. Det är rätt mycket skräp som ska till tippen, men det blir ett stort 15-spel att lyckas med det här. Men man får ta det pö om pö. Det får gå i den takten så att man hinner investera i att bygga det man vill också. Och vi har ju lagt ner en del pengar i polytunnel, i äggmobil, att göra i ordning odlingar och sådant. Så att det gäller att planera och få det rätt när man bygger. Vår tanke är som sagt var att det blir ganska tomma ytor så att det går att använda dem till olika saker. Till exempel den här tvätt- och packstationen. Där vill vi ha alla bänkar och det som finns här på hjul så att det går att flytta undan och det går att använda till olika saker. Så att det inte är låst till en tvätt och pack. För vår del just nu så är det viktigt att vi får upp lite mellanväggar och få in lite hyllor och annat. Så att vi kan sortera upp och utnyttja det här tomma utrymmet som vi har som också är en resurs faktiskt. Då är det ganska fiffigt att använda Joel Salatins tips om att bygga så mycket mobilt det bara går. Han har ju den tanken även med vad du gör ute på fälten. Att bygga så lite statisk, permanent infrastruktur som möjligt. Utan att du ska ha möjlighet att flytta. Du ska kunna arrendera en mark, driva din verksamhet där. Kanske så att du vill flytta, bygga ut och behöva arrendera annan mark. Och då tar du bara med dig utrustningen. Och kör igång verksamheten på ett annat ställe. Och tack vare att det är mobilt så är det inga problem att flytta det. Så det är en tanke att ha med sig. Att man inte bygger för mycket statiskt utan att man gör det flyttbart. Så att man kan förändra, förbättra, byta ut, anpassa hela tiden. Ett mycket bra tips tror jag. Nu får det vara bra för idag. Börjat riva en ny vägg. Börjat att sortera upp lite virke så att vi kan få bort virket här bortifrån. Så vi kan komma åt skräpet mycket lättare. För det är som sagt var det mycket skräp som bara ska slängas. Men vi får väl återkomma och se när det blir mer tid och fortsätta här och se vad det kan bli av det. Om vi lyckas med det eller om jag lyckas med det jag har tänkt mig. Tills nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.